Heisan sveisan. Heisan sveisan. Hej, hej. Nu är det jättemörkt. Du får gå in i lyset. Det finns inget lyse. Idag så är det dag 2. Det som ni såg innan detta klippet var en restaurang som vi var och åt på och det var jättefint. Och vi ska nu vara vid poolen bara där en liten stund. Sen på eftermiddag ska vi åka sån ökentur till öken. Ja, vi ska åka en ökentur i alla fall och äta middag typ i öken. Hoppas som sagt det är bättre kvalitet än dessa videorna för att jag filmar med systemkamera nu och ja. Och vi har åkt här i kanske 20 minuter. Alltså det är helt sjukt. Alltså man åker så här. Ja, jag vet inte. Det är jätteläskigt. Och jag vet inte hur bra ni har kunnat se, men jag tror jag kommer lägga in de videorna som jag har lagt upp på my story. Så ja. Nu så ska vi åka vidare. Ha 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 ha!